En tittare hörde av sig och ville ha tips på ett paket hon kunde skicka till sin indiska vän. Jag föreslog ett kastspö. Men hon tyckte det var för politiskt, så det får bli en julmust istället. Ta denna julmust, en svensk tradition, som öl fast en sockrig reinkarnation. Servera den kyld och låt dig väl smutta tills raparna hörs över hela Kalkutta. Jag tycker fortfarande kastspö hade varit roligare.